Hej och välkomna till Sundhult. Nu står jag här utanför den färdiga äggmobilen och som ni ser så har den både väggar och tak. Och just väggarna är det som vi fokuserar på i den här filmen. Den plåtprofilen som vi har valt till den här äggmobilen, den är en profil som ska likna lite mer brädvägg. Ni ser lite olika bredd på plåten, på profilen, på den upphöjda delen och den nedsänkta delen. Den vanligaste plåten annars som du köper på billiga varuhus och så, då är det ju samma bredd i den upphöjda och den nedsänkta delen. Det är ingen större skillnad i pris på den här och på den andra. Så vi tyckte att den här blev snygg och sen passade den lite bättre i den täckande bredden för oss. Så att det gick jämnt upp på längden. Den täckande bredden på den här är lite drygt en meter. Medan den täckande bredden på den jämna profilen är exakt en meter. Gör ju inget om det blir lite kilformat. Takstolen på plats. Nu har vi satt nästan hela den här väggen. Men här längst bak fick vi lite problem för nu är vi för nära hörskullen. Vi har inte kunnat sätta den sista väggplåten och inte heller den sista takplåten. Så nu måste vi köra ut vagnen. Visar vi ner den. Får vi höra om det låter någonting om det. Lite knak i plåtarna. Nu står den själv på stödhjulet. Ska vi se om vi kan skjuta lite. Nu håller jag koll på takstolen här. Är vi redo att flytta? Ja. Går det där? Ja, det är. Ska jag svänga med? Den är lugn. Den här var
går det? Nu är det enhöjd, men det är precis förbi stolpen. Vi har bra marginal. Ja, vi får kolla framme nu också. Ja. Ja, men vi kommer kunna ta oss förbi stolpen och sen svänga. Jag behöver nog ett inlägg till. Så. Fortsätter jag. Ja. Nu kan vi lägga. Här framme. Ja, det ser bra ut. Nu är vi på rätt. Kan vi sätta plåten där? Ja, nu kan vi sätta. Vill vi ha någonting emellan här, då ska jag väl inte sätta fast plåten. Det är en sån vindduk. Ja. Så spänner vi väl den genom att skruva fast från insidan. Vi skruvar en list. Vi skruvar en... Men vi sätter inte vindduken på här. Om vi sätter vindduken så, så skruvar vi en list ner så blir den spänd. Så gjorde vi där uppe. Där har vi ju satt på en list utifrån. Ja, men på nederkanten så tror jag vi gjorde så att vi la den och så skruvar vi så och sen så... Men det kommer vi inte åt här. Jo, här är det alldeles för smalt. Kommer åt inifrån? Det är alldeles för smalt här emellan. Så annars så sätter man vindduken här och så skruvar man fast den här plåten. Borde jag väl kunna räkna ut andra var någonstans man ska börja nibbla? Andra sidan så är det ju... En rak nibbling på ett bestämt avstånd, eller? Menar du knocken? Nej, på andra. Ja, det är också. Men på andra sidan, den plåten som ska vara i mitten. Ja. Den ska väl vi... Den ska vi få ju bara nibbla rak, ja. Ja, och den vet vi ju. Eller den får man ju mäta ut. Mm. Det blir väl en 2 meter ungefär. Ja. Men jag tänker, här får jag väl göra så här. Att jag mäter. Ja, du vet ju att du har 2 meter här. Jag får väl mäta avståndet här, där det inte längre... Hur långt man kommer här. Då ska vi se här. Nu mätte jag inte till 2,05 på själva äggmobilen, utan där var det 2 meter och 7,5 centimeter. Så då är frågan vad det är som är fel, om det är vinkeln eller om jag har tänkt fel på något sätt. Den plåten kommer gå över där och komma dit. Och sen ska det
från den. Där det går uppåt så ska vi ha 12 cm. Då har vi där. Från 12 cm. Så ska det vara 20 grader här. Lyckas byta ut den här då. Vi har valt vita knutar så att det ska passa in här bland de andra husen i Sundhult. Det var det vi hade att säga om bygget av väggarna på äggmobilen. Så tills nästa gång så säger jag hej hej från Sundhult.